på fiskefarmen. Little fishy. Jag är heller inte entusiast. I'm not. Okay? Here we got black and white fishes. Here we got fishes with stripes. And, Actually, I say fish, plural and singular as well. okay, fish. And here we got small fish. And here we got, oh, those are a little bit cooler because they got little green spots, maybe. And here we got the dead fish. No, menlösa fyra. Menlösa fyra. Som inte rör upp ben. Catchy! Ja, det var väl det ungefär. Kan jag köpa en liten korg och ta med en fisk hem kanske? Jag vet inte hur det funkar. Med vatten och sådär. Det var det. Tack så mycket.